Fredrik Eriksson! Fredrik Eriksson, du er den første svenske vinneren siden 2003. Hvordan føles det? Nei, det kjennes bra. 2003 var sist jeg var her og syklet selv også. Hva følte du når du tok igjen Vilmann i ballettbakken? Ja, då kände jag att det här kommer jag då kände jag att jag borde kunna ta det här, men sen bjöd Magnus upp till oväntat bra motstånd ner för här. Men så då kände jag inte riktigt säker förrän jag körde ner för slänten här på slutet. Sätter du den segern högt? Ja, det gör jag verkligen högt. Det är jättekul och de här Birken och Vasan är två stora anledningar till att gjort comeback i år. Jag har varit avlagd i 3 år och lyckas vinna dem är alltså jäkla gött. Kan du fortälla lite om löpet? Ja, det var några som var loss ganska tidigt. 2 stycken Vilman och en annan kille. Sen kom vi iväg 5 stycken i djuphoset där då, i lite stökiga backen. Sen körde vi kapp dem. Fick in ett bra samarbete. Sen gick Vilman iväg igen i Rosinbacken. Och sen hade vi ett jäkla helvete att komma ikapp honom. Men det gick ju till sist. Vad slags strategi hade du? Jag ville hålla mig långt fram hela tiden i någon av de första nära täten utan att släppa iväg några allt för långt framför. Det var taktiken. Och sen efter vi går över högsta punkten så skulle vi vilja försöka komma ikapp vilka den som kan tänkas vara före dem. Samarbetade du med någon? Absolut. Vi hade jättebra samarbete i våran grupp. Och sen när Vilman gick iväg i Rosinbacken så blev det jag och Magnus och jag vet faktiskt inte namnet på han norrmannen som var med oss. Men vi hade jättebra samarbete. Tusen tack, gratulerar. Tack så jättemycket.